Ska vi hoppa fit då? Kan vi göra. Det blir skitbra. Åh, nej. Bara det. Jäklar vad långt det var till fit. Ta detta istället. Ja, det här är sjukt mycket loot där nu. Det är sant, det är sant. Ravan Ali, tack så jättemycket för subben. Victor, jag är osäker på om de får sno andra superhjältar. Jag tror de kommer ha sina egna. Alltså. Helt egenskapade. Hör du hur nervös Oliver var när de spelade? Ja, jäklar. Jag är sjukt jäkla nervös. Ja, det var en nice match. Det är underhållande att titta på. Ja, det var det. Jag är svinledsen att man inte får med dock som PC-spelare. Ja, det är bara att köpa PS4. Nej. Det skulle vara lite fusk ändå eftersom... Eller fusk och fusk. Så, ja, jag vet inte. Du menar att du spelar dåligt mot PC-spelare? Nej, men jag menar alltså en PC-spelare är ju... De kan ju vara mycket bättre än PS4. Jo, men typ du och Mio och Lukas bevisar ju annat. Ser du inte ut eller? Nej, Porta Fort och på mittenhuset. Ja, jag ser någon bygger där. Mittenhuset, ja. Och stickna. Lägger vi push eller? Då är vi... Vilket dåligt sniperskott. Jag drar pushen. Jag är med dig. Jag har 10 minis och en stor kyl med. En är på grå huset längst bak med. Ja, jag tror de sprang dit faktiskt. Jag ser 2 stycken där. En av 50 hoppar. Vad gjorde han? Pika med hela kroppen. Ja, verkligen. Okay, det är någon pushar mig. Han är under. Han är så taggad alltså. Är han inne eller? Ja, han ramlade nog ner 1000. Det kommer upp 2 nya. Ja, jag tror vi vet vad sista är. Nice, bulleboy. Okej, en chug här, tar den dumarna. Nej fan. Så healar jag upp. Nej, det finns där uppe. Finns minis och en stor kyl. Så vi kan få 100 kilo var. Okej, vi sparar chuggen då. Jag tycker nästan det. Jag menar, vi kommer nästan upp till 100 liksom. Ja, så. Det hade varit så jag sjukt det, om den hade dykt ner nedanför kullen. Ja, det är... Hur många var de? 2? Jag såg bara en. Uppe på taket. Och nedanför. Okej, det är 2. Det är en jäkligt stor bas till höger om oss. Ja, de pushar mig för fullt här. Ja, någon andra skjuter också. Oh my god. Det är för lag. Den är typ nere på marken. Knockat. Nej. Både där. Oh, fint, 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 fint. Ja, ah, jag fastnade. Okej, jag får fan dra den. Vad är det? Ska jag dra chuggen eller hur gör jag? Ja, ah, det är ingen dum idé alltså. Kan jag ta och pusha? Ja, okay. Det är 2 lag jag hör. Ja, det är det. Shit, jag byggde in mig själv. Jag skjuter ner, jag skjuter ner. Snyggt. Fint.
Hej då! Herregud. Ha det gott, hej! Vad sa du? Någon sniper från East också. Okej. Ja. Jag drar chuggen här. Det finns en chugg där nere också. Vid broken. Yes, yes, jag tar den. Känns som att han ville det liksom. Ja, de pushar mig här. Ja, en är taggad. Sorry. Tacka bullen. Varsågod. En till ner på marken. Fin. Det är bra spelat nu alltså. Det är kul att alla kommer till oss med. De är i mitten, du ser den jättebasen där. Akta till höger. Ja. Åh, oh, Jesus. Hur var det med miss? Vi är fortfarande utanför. De är inne där i huset. Ja. Han som är bakom dig är taggad med bolten. Ja. Vad tog han vägen? Ja, han bygger in sig själv där inne. De skjuter där uppe från. De är i överläget. Jag måste försöka skjuta ner den. Det är du som lägger traps. Nej, det är han. Det är han. Här inne. Ah! Ja, det är han. Han gräver sig upp på andra sidan. Knockad. Nice. En till knockad. Fint. Jäklar. Och han var där. Jag trodde det var du som sköt. Tog han. Bra bulle. Uff, vad rädd jag blev. Finns med lite time du behöver. Jag tänker vi avslutar nu istället. Träffad. Och du tog en träff där. Var han i dörren eller? Ja, men du. En är högst upp också. Allra högst upp. Det finns en chugga om du vill ta en. Ja, jag vet vad han gör. Okay. Pika då. Titta fram. Ja, två launchpad har jag. Du är utanför cirkeln. Ja, jag måste bara dra chuggan. Ja. Det är lugnt, den är sakta. Behöver material? Nej, relativt lugnt. Jag har typ... Jag har fullt den, så det är... Jag har typ 1000 material, så det är rätt lugnt. Han är knockad på toppen! Fint! Jag pushar med grenade launcher. Skjuter ner skiten. Yes, jag pinnar också på. Nice, nice, nice. Han dog nu. Någon med mig här? Knockan här. En person kvar. Ja. Det var ändå ganska high kill game. Ja, det blev det ändå till slut alltså. Ja, fy fan då. Jag har en egen jump pad nu också så. Påstyrna. Vad ska vi göra med sista killen? Vi måste ju hitta på något kul, eller? Trap kill, eller vad tycker du? No scopes. Ja, så vi kan testa allt. Varför inte?
Se vad som funkar. Han är ju ganska dålig, annars skulle han ju pusha på oss nu, tror jag. Efter fighten i alla fall. Ja, det känns så. Vi försöker skjuta ner han till så han inte har något sköld på bara. Ja. Ja, jag ser han. Han är southwest. Southwest? Ja, han är vid mig. Han har en mi... Nej, det var en... Ja, han är bra. Ja. Han är typ mobilspelare, alltså. Han lyckas ändå träffa mig rätt vara. Och vad gör han? Han kryper runt mig hela tiden. Och måste ladda om. Ja, får ju träffa. Ja, det är så nära. Kolla på honom. Han kanske går in i trapsen. Där satt den. No scope. Fast det var på typ 5 meter i påvar. Ja, men det är skönt att avsluta. 13 kills, vad slutar du på? 7, så vi är 20 bomben ändå. Ja, det blev ändå det.